Hallå vänner, Fredrik här. Ja, i den här videon så har vi installerat många produkter ifrån Victron-familjen, Victron Energy. Och ni kommer säkert att känna igen produkterna som DC-DC-laddare, solcellsregulator, batteriövervakaren och så vidare. Men vi har en liten surprise, en liten överraskning kanske för er. Där vi kan läsa av datan hemifrån jobbet, ifrån solcellerna i vår husbil. Så ja, är ni intresserade? Häng med så går vi in i Tobbes husbil och kollar. Och där. Vem har vi här? Plåtestod vid påsen. Jajamän. Och kommer till en annan ås. Ja. Eller berg eller vad man ska säga. Jajamän, precis. Ja, härligt. Ja. Och vi ska greja lite med din bil. Yes. Kolla där. Plåtestod vid påsen. Jajamän. Ja, vi ska montera lite Victron-grejer. Inte så lite heller. Utan vi ska flytta Bodes batteri och montera in shunt, DC-DC-laddare, Global Linken 520, regulator. Ja, sen ska vi mecka ihop det hela. Ja, vi går in och kollar lite. Där sitter Tobbe och jobbar. Nu får vi flytta på Tobbe sen. Nej, men Bodes batteriet sitter ju där under. Och den ska vi flytta till ett utrymme där. Och där ska vi ha alla Victron-grejer nära batteriet då. Så vi rockar väl på. Ja, vi tar och flyttar Bodes batteriet till ny plats. Och så drar vi nya kablar från startbatteriet till DC-DC-laddaren. Och som ni ser här, det finns inte så mycket utrymme kvar under förarstolen för att montera Victron-produkterna. För de ska sitta nära Bodes batteriet då. Så vi flyttar det här Bodes batteriet till ny plats. Vi lossar kablagerna och drar också kablagerna som går till polerna, batteripolerna till ny plats. Det är trångt, men ja, vi fick till det. Under golvet går kablarna då till ny plats där Bodes batteriet är placerat som ni ser. Startbatteriet behöver vi också dra kablar till och det är till för DC-DC-laddaren. Och startbatteriet sitter som ni ser framför förarstolen vid pedalerna, golvet. Så vi drar plus- och minuskabel ifrån startbatteriet här till DC-DC-laddaren som ni ser på bilden. Till en ny plats där Bodes batteriet finns då. Är placerat. Och här ser ni, det blev ju lite plats kvar under förarstolen och här har vi förberett och dragit kablar när vi ändå höll på till Tobbe ska ha en inverter där. Tjena Tobbe! Tjena! Hallå! Har du sovit med Victron Energy och kepsa? Hela natten. Jajamän. Jag tillbringar väl kvällen igår och sitta och pilla i appen och lite grann på webben också. Ja, det är lite, ja, det finns mycket att gotta ner sig i. Verkligen. Ja. Men jag tänkte vi går in och kollar lite på installationen. Här kommer ni in i röran. Ja visst. Det var rörigare igår kan jag säga. Ja, det tog lite tid att städa ur här också. Ja, här har vi produkterna. Och jag tänkte jag skulle visa er vad som är vad här då. Och det är säkert produkter som ni känner igen sedan tidigare. Och det vi gjorde den stora saken, den stora grejen igår, det var ju att flytta Bodes batteriet som ni ser där ifrån stolen. Och sen har vi förberett kabeldragning till en inverter under stolen där istället. Och som sagt var, som Tobbe sa igår, det är en plåtes, det är trångt. Och det var det verkligen. Men vi fick igenom kablar och grejer här och så har vi förberett för Tobbes inverter där. Ja, och det vi tittar här på nu då. Tobbe har ju 2 regulatorer här. Och den här är ju inte inkopplad som ni ser. Den kommer Tobbe att ha som en extern och koppla in en portabel solcell som man drar in genom fönstret här. Han har tänkt bara kabeln in.
Och den här har vi kopplat in då till Bodensbatteriet. Där har vi DC-DC-laddaren. Och den har vi då dragit kablar ifrån startbatteriet då. Som sitter vid framför förarstolen i golvet. Så nya kablar är dragna bak hit till DC-DC-laddaren. Här ser vi smart shunt. Och den här är en smart shunt som är en monitor till. Och den ska Tobbe installera lite senare. Ska vi se vart den är. Här är själva displayen till smart shunten. Och den kommer Tobbe ha lite här uppe i en panel. Där ja. Så. Ja. Så ja. Så det blir snyggt. Så att ni som inte känner igen den här smart shunten, den är lite annorlunda på grund av att den har kabel ut här då till själva displayen där. Så, och sen har vi en liten överraskning då. Här har vi något som heter Global Link 520. Och vad är det då? Jo, det är en väldigt enkel, ja, hur ska jag säga, du läser av all data. Ni ser de här två kablarna. VE Direkt, Victron Energy Direct. Det är direktkablar som går, den ena går till solcellsregulatorn in där. Och den andra går till shunten. Men i det här fallet, har ni en vanlig shunt batteriövervakare, så har ni en ingång på shunten, batteriövervakaren. Men på den här shunten med display så har du ingången där. Så, den här Global Linken får alltså datan ifrån batteriövervakaren och MPPT solcellsregulatorn. Och det den gör, det är att den skickar ut den på 4G-nätet. Så att via en portal, jag kommer att visa det senare här, jag och Tobbe. Så via en portal så kan man alltså läsa av all datan ifrån solcellerna och batteristatus och så vidare. Vi kommer att få se det senare när vi förklarar mer. Och den är väldigt enkel att installera, den här Global Linken. Det är 2 kablar in. En ska gå till smartshunten, batteriövervakaren, och den andra till regulatorn då. Och sen är det plus och minus ifrån batteriet då. Och som ni ser här så har vi då 2 kablar utifrån shunten. Den ena kabeln där går till plus, till Bodensbatteriet. Och det är den här bussbaren. Och den andra plussen där, röd kabel, går in till den plus som är input ifrån startbatteriet. Så vi läser av alltså status ifrån startbatteriet och status ifrån Bodensbatteriet då, in i shunten. Och den läser vi av då via appen, Victron Connect-appen. Ja, och här på sidan som ni ser så finns det då en tempsensor. Den här är blåtand på också. Den kopplar man bara in till plus och minus. Ni ser en röd och svart kabel där. Plus och minus. Alla de här produkterna ifrån Victron som det står smart på. Smart solar, Orion Smart har blåtand. Så alla de här produkterna som ni ser, shunten där och tempsensorn integrera med varandra. Det blir ett internt nätverk som man skapar och konfigurerar i Victron Connect-appen. Så de kommunicerar med varandra för bästa prestanda och effektivisering. Och den här rackaren Global Link 520 kan då ni läsa av ifrån jobbet, hemmet, bara ni kommer ut på webben och kan logga in på portalen då. Och det ska vi kolla på nu, tänkte jag. Hörru Tobbe, ska vi ta och sätta oss och titta på VRM-portalen då? Där Global Linken. Ja, jag är lite upptagen. Jag håller på i appen här. Det är ju så intressant att kolla hur
hur... Kolla för en sak. Ja, då gör vi det då. Så där ser Connect-appen ut, ja. Och där har vi produkterna. Så där man samlas här. Det var jag som pysslade där faktiskt igår och det var inte alls jättesvårt. De snällt la upp sig här och blåtandade upp sig i telefonen och så vidare. Och sen så band vi ihop dem med ett internt nätverk. Ja. Och här var jag lite nyfiken nu när det är molnigt ute hur mycket sol det kommer in. Ja. Det var inte så mycket, men det är inte så konstigt för det är ju mulet. Ja, det är ju mulet. Ja. Och sen har vi den där symbolen där, ja, så att det är ett nätverk då. Ja, precis. Och där har vi 21,8 volt ifrån solcellerna. Ja. Ja. Och lite inställningar, sånt där man får pyssla med. Det är historiskt också här nu då. Mm. Har det varit bättre? Ja. Man får ju lära sig det här. Det finns väldigt mycket. Den är enkel att använda kan jag tycka. Ja. Rakt upp och ner. Men det finns mycket att grotta vidare på. Ja. Och vad är det vi ser här då? Vilka olika? Nej, det är lugnt. Ja, men om vi tar uppifrån och ner så här. Det här är den här lilla smartsensorn. Den ser jättestor ut där, men den är ju bara så här. Ja, temperatursensorn där. Ja, precis. Och den, om vi öppnar den så den har ju inte så mycket i. Den ska ju göra sitt jobb och kolla temperaturen och det gör den ju. Ja. Så den är 9 grader och så får jag ett batteristatus också på den då. Och då är det alltså den här vi pratar om. Som sitter där och mäter temperaturen och ger den datan då. Ja, förlåt, nu klickar jag bort den. Nej, och så hjärtat kan man väl säga. Ja. Smartskjunten. Ja. Batteriövervakaren, ja. Ja. Och det är ju blåtanden nu connectar med. Och den säger att det här är det huvudbiten. Hur mycket procent är det kvar av batteriet. Och det är ju, nu står jag på ström så att... Ja. Och det ska väl tilläggas att jag har ett jättedåligt batteri. Så det är väldigt nära att byta det. Och det är någonting som jag och Janne på kanalen faktiskt har upptäckt. När vi har batterikapacitet på 100% så visar den inte current power. Utan driftar vi ner och låter förbrukarna vara igång så att den kommer ner kanske under 100%, 98, då börjar det rulla. Så att det är en sak som är bra att veta. Men när jag kopplade ur, det här är så färskt, vi gjorde ju klart det här igår kväll sent. Men jag satt några timmar efteråt och provade att dra ur elen. Då, fast den var på 100, så då började det synas det här, mina kyl och jag drog igång värmaren också bara för att se hur mycket det drar sammanlagt och sådär. Ja. Så det snurrade som det skulle här då. Ja. Och sen tickade det ner 98, 99, 98 och så vidare. Och sen det här time remaining är ju det som är en väldigt intressant sak att se. För då ser man ju, nu är det ju bara streck eftersom vi står på kabel. Men här ser man ju då hur länge räcker batteriet med den förbrukning man har just nu. Ja, den är bra, ja. Och sen kunde vi sätta ett larm, va? Ja, precis. I inställningarna här det finns ju hur mycket som helst. Och vi satte, när den går till 50% så larmar appen då. När vi drar ur batteriet 50%, då larmar det blir någon buss av något slag. Ja, för det här är ett blybatteri så den ska inte dras ur mer. Nej, precis. Och så slår larmet av när det är 51 igen. Ja. Om du går tillbaka här med menyn så ser vi, kryssar den där. Så ser vi ju längst där, start the battery. Och sen har vi då voltage på själva bodesbatteriet då. Och det är de kablarna som jag visade, som jag kan visa igen. De kablarna, de röda små kablarna som är kopplade då, en till bodesbatteriet och en till startbatteriet då, som ger batteriövervakaren datan och visar då här. Yes. Ja, det finns ju lite history också, men det här är inget jag har liksom tittat så mycket på, men det kan ju vara intressant över tid. Nu finns det inte så mycket history. Nej, vi installerade den här igår. Så och lite grafer och trender och sånt. Man kan nörda ner så ordentligt i det här om man vill. Jajamän. Man kan bli helt lost här. Och vad hade vi mer då? Jo, sen den där. Den här som väger som ett halvt kylskåp. DC-ladden. Ja. Den kommer ju inte säga så mycket nu eftersom inte bilen är igång.
Nej. Utan den säger nu engine shutdown detected. Det måste inte kopplas något till generatorn, utan hela den här är kopplad till startbatteriet. Ja. Precis. Så här kör det igång sen när man startar bilen. Och sen har vi då solregulatorn. Det är ju bara en som är synlig än så länge. Ja, precis. Andra får pickla med hemma. Där har vi inte så mycket just nu. Nej, han pendlar lite upp och ner. Ja, verkligen. Solmoln. Och snabbt går det. Ja. Det är ett snabbt väder här idag. Blåser. Ja, men härligt. Och så var det slut. Ja, sen är det Global Linken då. Ja, precis. Så den här tar lite längre tid att connecta. För att den ska ju prata med 4G-nätet och så vidare. Och hämta datan. Ja. Och den här sänder ju då data nu till, som vi ska visa då, via portalen då, som man kan logga in. Yes, men då gör vi som så att vi kollar på portalen, sätter upp datorn här och visar lite. Yes. Så det kör vi. Ja, sådär. Tobbe sitter vid datorn och vi tänkte visa vägen till att komma ut på portalen då. Vi behöver registrera produkt och skapa ett konto. Den här som går till Victron Energy kan vi ta. Och där finns ju också lite manualer. Victronenergy.se. Så kommer vi direkt länken hit. Och där har vi produkten då. Och en liten film och nedladdning av grejer. Ja. Men det vi listade ut, det var inte helt tydligt. Men det var att man skulle gå hit till inloggning. Och sen har vi här. Det är inte helt logiskt, ska vi väl säga. Nej. Och så kommer vi till inloggning och så har vi fått någon inloggning, så vi letar efter inloggningsmöjligheter. Men egentligen då så anmäl dig gratis. Alltså då skapar man ett konto här. Ja, precis. Och det är det vanliga registreringsjoxet. Och nu har ju Tobbe skapat ett konto då till sig och registrerat sig. Du fick lämna ditt mailadress, va? Ja. Och så får man skriva in ett produkt-ID som den här Global Linken har då. Och det står på kartongen. Ja, där. på kanten. Det står det VRM-ID och sen ett nummer då. Och sen så är man igång egentligen. Ja, den ska liksom, det tar några minuter innan den har samlat upp lite data och så. Och nu finns det ju väldigt, väldigt lite data. Och sen står vi lite tokigt till, vi sa det förut, men det har ju lite svårt med Telia-uppkopplingen. Det finns också en app som heter VRM att du kan hämta. Det är precis likadant som Tobbe visade nyss, fast du har med dig appen då på telefon och du kommer åt portalen via telefon då. Så appen heter VRM. Man skapar ett konto precis som Tobbe visar och sen så registrerar man produkten där. Och du får datan då till appen. Men det kan väl också säga att det går att koppla en extern antenn till den här sen? Ja, precis. Det går det. Och det är en vanlig extern LTE-antenn. En puck som man kan sätta så att man får bra signal. Ja visst, för den där sitter ju nere i en låda så att den har inte bästa förutsättningarna för att nå 4G-nätet. Och det här är ju dashboarden första då, som dyker upp. Det är enkla där man kan säkert styra den här också. Det har vi inte kollat så mycket. Jag kan kolla igår. Det kom ju inte igång förrän sent så det fanns ingen solar. Nej, precis. System overview är väl kanske. Kommer det lite data där i alla fall. Men det fylls väl på. Sen finns det den här möjligheten. Advanced. Ja. Och här la vi till. Här kan man då lägga till alla möjliga små lådor här. Små boxar med olika batteries och state of charge bla bla bla. Och vi la till allt för att se liksom, vad den visar då. Så här kan man ju grotta ett tag också. Ja. Men här kan man då ställa in eller ta bort de som är ointressanta att göra. Och sen om vi går på device list så ser vi alla bitarna som är uppkopplade. Här saknar vi ju batteritemperaturmätaren. För den är ju inte, kan inte koppla upp på den här. Nej. Och den har man ju ingen större nytta av heller. Ja, man skulle kunna ha en tempmätare i bilen i och för sig. På distans. Men den här är väl de nya som inte syns i appen.
Och de är till för att styra andra enheter som larm eller en brandvarnare om man har möjlighet. Ja, precis. På Global Linken så finns det digital input. Och då kopplar man ju in en signal som kanske kommer från en brandvarnare eller ja, vad man nu kan tänka sig. Och då sätter man ju det larmet då via digitala inputen där. Och sen fanns det väl relä också för att kunna koppla in ytterligare saker som är mera handfast. Ja, egentligen så kan du ju koppla relät egentligen påslag till värmaren. Kan du styra ifrån datorn då. Så att du slår till. Det finns normal open, normal closed, man får välja. Kylskåp. Ja. Så det finns möjligheter. Och här finns ju massor mer som vi inte ens har börjat titta på. Nej, precis. Men det finns, börja titta på videon. Så presenterar de lika bra. Ja, precis. Hur den fungerar. Den här kan jag slå. Ja, men då har vi ju visat lite nu, Tobbe. Jajamän. Och mycket är det kvar att lära och fixa och förstå. Och fördelen är väl att man väljer ju vilken nivå man vill lägga sig på. Man måste inte nörda ner sig i allting, utan man har nytta av det här som om man tar smartskjunten är ju helt enorm. Nästan skulle vara standardutrustning på en husbil. Ja, det håller jag verkligen med om. En batteriövervakaren som kan ge, det är ju hjärtat egentligen, som ger information till oss där vi också kan dra nytta av larm där den säger till oss att det är dags att ladda batterierna. När vi har blybatteri till exempel och ställer in det på 50%. Och då håller ju batteriet länge. Det är ju ett jättebra underhållslarm så att säga. Och jag är fast nu. Men det är jag gärna. För det är suveränt. Yes. Ja, roligt. Ja, Tobbe, har vi upptäckt en sak som kan vara bra att sätta kanske. Vi nämnde ju om att det som att vi kan, om vi får till exempel husbilen stulen och vet inte var den är, så går det ju att använda den här för att söka rätt på den. Eller sätta, vad kallas det för, en larmkarta. Att den får förhålla sig inom ett visst område. Ska du visa vad vi hittar? Man gick på settings här då. Settings, ja. Och så här, det här upptäckte vi också att den var inte riktigt rätt. Så nu har vi set location, alltså så den är exakt nu som vi har det. Den får vi följa upp och se om det funkar. Men den här, set geofence, då kan man då säga att den här, det måste vara jättebra för sådana som hyr ut sin husbil. Du får bara åka i Mellansverige liksom, eller det här området. Nu har det väldigt stort där. Ja, precis. Sätt ett område där den får vara inom. Och då gissar jag att det blir något larm då. Ja, om man vill ha svenska också så går man in på Preferences och Language och så kan man då välja svenska. Och då har vi då svenska på vår dashboard. Ja. Och lite andra inställningar. Ja, som sagt, det går att göra sin profil och personinställningar. Och den här är ju egentligen den första menyn man kommer till när man kommer in första gången. Det ni har sett är ju när jag har klickat in mig här. Och nu heter de ju panel istället för dashboard då. Ja, just det. Då måste man ju lära om sig. Så att huvudmenyn är ju här. Man kan ju ha flera installationer av olika slag, olika husbilar eller kan ju vara. Det här kan ju man ju koppla upp på ett hus också och liknande saker. Jajamän. Ja, sådär. Då är vi klara. Jag hoppas ni har fått lite information om den här Global Linken 520. Är du nöjd, Tobbe? Kalas. Ja. Det kommer vara mycket att göra, men det är roliga saker. Och just den här kollen är ju helt suverän. Och den behöver man absolut inte allt det här för. Ja, men vi i Husbilsbloggen så har Plåtis-Tobbe en YouTube-kanal. Gå gärna ut. Jag lägger en länk, eller det ligger länkar i flera videos till hans kanal också. Så ja, som vi brukar säga på den här kanalen i alla fall. Kör snyggt. Ta hand om varandra nu. Okej.
Hej på er! Hej då!